goddag, polischefen. Jag är Sidekick och detta är detektiv. Lukten av knark och fortplantning. Om jag inte missminner mig. Ja, nej. Ja, du har näsa av kaliber. Åh, detektiven här borde jag komma sig. Låt mig berätta lite. Det är så att vi har en... Inga spoilers, tack. Ja, såklart. Min pipa är nämligen inte tänd, därmed släckt. Ja, tillåt mig. Nej tack, jag kan faktiskt själv. Det brinner. Låt oss se vad vi kan hitta. Vad är detta? Jag visste inte att prostituerade hade visitkort. Det brinner. Brinner? Du brinner! Ja, det var de kortaste byxorna. Men nu är det dags att kolla in den där barbaren. Yeah. Detta är ett visitkort, eller hur? Tja, Joe. Friend den of Baron till Oak Med. Jo. Från det här bordellen till och med kanske. Ja, Joe. Vi hittade detta visitkortet på en av dina prostituerade. Hon blev mördad tidigare idag. Mandelnack! Det far min sista! Gemeld, kisen. Lidsen. Jaglanade utmin tendere. Var inte ledsen, du får låna min tändare. Kör på fan. Se, men inte röra. Vi kan göra på detta viset att vi släpper anklagelserna för bordellen om vi får gå ner och snucka runt lite. Så Jalv... Barmannen, jag har en personlig fråga. Vad tycker du om strumpor uppe eller strumpor nere? Uppe? Nej, nere. Definitivt nere. Nej, men se, bevis! Vi tackar så mycket att vi fick se oss omkring. Det har varit en stor hjälp. Den javelin, den full of fan. Listan från bordellen innehåller många mäktiga män. Vi borde leta upp och fråga ut dem. Sidekick. Där har du fel. Ursäkta. Åk till polisstationen nu på störten. Jag förklarar på plats. Dörr, maskinen! Ge mig mitt kaffe! Maskinjävel och snor mitt kaffe! Du är gripen, polischef. Ni har tagit fel man. Det är maskinen som skär all kaffe. Jaha, ja. Ja, förlåt då. Du, polischefen, är gripen för mordet på den döda människan. Va? Skandalöst! Jag kände inte ens den döda människan. Vad ska det här betyda? Jag har ingen aning, men jag är säker på att detektiv har en bra förklaring på detta. Förklara mig. Jag ska. Allt började falla på plats när jag först bad om eld. Polischefen, som vanligt, var först med att erbjuda. Något som helt klart visade hans attraktion till mig och män i allmänhet. Jag noterade detta samtidigt som jag stal tändaren. Sedan när vi trädde in i barbaren så såg jag bartendens längtande blick efter mina nybrända vader. Först tog jag det som en komplimang, men jag kände att det fanns någon annan i hans liv då han endast bet sig i läppen för att hålla sig i schack. När jag bad om eld för att sno bartendens tändare så hade han lånat ut sin. Och så slog det mig. Polischefens tändare hade en logotyp lik barbarens. För att testa min teori så lät jag
bartenden låna vad jag trodde var bartendens egna tändare. Och hans reaktion var helt klart uppenbar. Jag kände också en bekant lukt i närheten av bartenden. Fort! Plantning. Den lukten jag först trodde var offret, men kan också ha varit polischefens odör. Jag testade min teori genom att låta bartenden välja min strumplook. Polischefen har nämligen alltid strumporna uppe, något som bartenden troligen fallit för. Och att jag hade bränt mina ben så att jag fick exakt polischefens korta byxor och hårfria vader var bara en ren slump. Men det är ofta slumpen som är avgörande. För att sedan, av en slump, såg jag barens VIP-bild. Och visst var det polischefen och hans skinande vader. Jag kunde nu säkerställa att bartenden och polischefen hade en relation. Inget olagligt med det. Men jag har en teori. Polischefen ville hålla relationen hemlig. Och den döda människan såg en chans för utpressning. Polischefen blev minst sagt förnärmad och dödade den döda människan. Fin teori, men du har inget som helst som backar upp den, gosse. Nej men oj då, får se om jag har tur. Ditt personliga schema. Och humtidumtidum. Ja men ser man där. Titta. Hon tänkte avslöja för hela polisstationen. Jag kunde inte låta henne leva. För det var inte pengar hon intresserade. Inte dörre. Ja, men min teori var coolare.